Hej allihopa och välkomna till en ny video av Sims 4 100 Baby Challenge. Och jag tänker faktiskt, jag har en plan. Och vi ska gå och leta upp två blommor som jag vet, om man korsar de två så får man väldigt, väldigt mycket betalt. Och båda tror jag är ganska lätta att hitta. Vi ska se om vi kan hitta de här. Den här behöver vi, Lejongaps blomster. Och sen behöver vi även jordgubbar och de båda finns här. Och jag har för mig att det är de två vi behöver, för jag har skaffat dem i en annan Let's Play. Jag tror det är en Let's Play som jag spelar privat med och inte spelar in videos och sånt där av. Och de två blommorna kan man få en sån här, vad heter det, drakfrukt tror jag det är. Drakfrukt. Jag ska bara vrida ner ljudet lite på spelet. Och de är då värda väldigt, väldigt mycket pengar. Så att vi ska kunna tjäna väldigt, väldigt mycket pengar med. Och det var så länge sedan som vi odlade saker och sånt där. Det var väl i förra delen som jag lade till paprika och grön ärtplanta. För vi fick dem gratis. Men jag tänker att vi ska bygga oss ett litet, litet växthus. Det kommer bli väldigt litet. Och det är just för att blommorna är ju i vissa säsonger bara. Så man kan odla dem. De där träden kan man alltid odla så de får stå så där. Och så ska vi bygga oss ett litet, litet hus här på, tänker jag. Och nej, vad håller jag på med? Jag längtar verkligen tills vi kan flytta den här familjen till ett större hus. För vi skulle verkligen behöva en större tomt, känner jag. Så den dag vi har råd med det så kommer det bli jätteroligt. Och ja, nu skulle jag typ egentligen inte vilja att det här växthuset hade en sån här grund. För det blir lite konstigt och vi får nog bygga ihop växthuset med själva huset så här. Så där kanske. Här kanske vi kan ställa det här bi-grejerna på. Hur mycket pengar har vi? Vi kan bygga det lite större så där. Jag skulle ju vilja bygga det ut en gång hit också, men det går ju inte eftersom att... det går inte helt enkelt. Och jag tror att vi ska sudda bort den här jorden, för det ser bara konstigt ut när den sticker fram så där lite grann. Och så ska vi såklart, jag skulle ju vilja sätta fönster på hela den här. Men just nu har inte vi jättemycket pengar och det finns kanske lite viktigare saker, så jag tänker att vi sätter dit. Där så gör vi bara. Det är ändå ganska mycket fönster för det här lilla rummet, men det är inte så att vi liksom slösar alla pengar vi har på fönstret. Och så tänker jag att vi ska sätta dit en liten grund. Jag hoppas att det här inte förstör väggarna. Så. Nej! Jag råkar flytta blommorna. Men de var kvar. Så det är ingen fara. Vi kan ju ta samma trappa som vi har till själva huset. Sätter vi... Gud vad fult det blev med en trappa. Men vi sparar lite pengar på att göra så. Så vi kan göra så. Så länge i alla fall. Och jag vet inte om jag ska sätta... Oj nej, vad konstigt det blir med den här balkongen här också. Jag hade ju tänkt att vi ska sätta ett sånt här glastak. Men kanske att vi kan ha bara ett... Går det inte att ha ett platt tak bara? Typ de här brukar väl... Nej, det är någon tror jag som... Ja precis, vissa kan man sätta på så här. Men ja, vi kanske bara får ha ett platt tak utan fönster. Det ser inte direkt ut som ett växthus. Men jag tror faktiskt att det får duga, för annars så blir det nog väldigt, väldigt konstigt. Och sen när vi kan bygga ut det här huset någon gång, då kommer jag flytta växthuset en bit ifrån själva huset. Och ja, då kommer vi sitta på ett glastak. Så ni får helt enkelt stå ut med att det ser lite konstigt ut just nu. Vilken dörr ska vi ha? Vi vill kanske ha en liten glasdörr i alla fall. Alltså gud, hur det här ser ut. Jag kom på att jag har inte laddat upp det här huset i galleriet sedan jag möblerade om det. Så jag kanske laddar upp det i galleriet, men då får ni det här till det lilla växthuset också. Just ja, nu måste vi ju köpa såna här plantgrejer också. Jag skulle ju egentligen vilja ha typ nere på marken bara. Men vi kanske får köpa lite såna här så vi kan odla dem i. Undrar ifall vi kan ha en sådär, för jag vill ju få in så mycket sån här som möjligt. Och det är väl typ, jag tror inte vi kan få plats med mer än sådär. Vi ska se så att vi planterar grön ärtbuske och sen den där och den får vara där. Och så kan vi ha liksom
ja, men det räcker nog om vi har en jordgubbsbuske och en av den andra, så kan vi plantera en massa drakfrukt på den där raden sen. Och så kanske vi ska sätta lite golv inomhus och sen lite grön vägg inomhus. Där! Det blev ju faktiskt lite bättre än vad jag hade förväntat mig på den där trånga tomten, men ja, det ser lite konstigt ut, men det får helt enkelt vara så. Och jag tänker att jag ska ladda upp den här i galleriet. Jag hade egentligen velat gjort det innan jag la till det där växthuset, men jag kom på nu att jag glömt bort det efter jag byggde växthuset, så det får helt enkelt vara så. Så, 100 Baby Challenge Home heter det på galleriet, och det, alltså det ser ju så himla fult ut när bilden har tagit sån här från sidan. Jag längtar verkligen tills jag kan flytta tomt, för då kommer det vara en bild på det här huset från framifrån istället, vilket kommer bli mycket bättre. Så där. Och gud, hur många toaletter? Vi har 1, 2, 3. Jag tror vi har typ 3 inredda toaletter, 1, 2, 3, 4 stycken sovrum. Så där. Så laddade jag upp det på galleriet, och den här videon kommer komma ut ganska mycket senare än när jag spelar in den, så jag tror 100 Baby Challenge Home, det här huset har säkert funnits i typ minst en vecka i alla fall på galleriet innan ni ser den här videon. Så där, men då är vi klara. Då ska vi bara låta Alexa gå hem igen, så ska vi plantera de här växterna här inne. Och det känns ändå lite kul att komma igång med trädgårdsarbete. Alltså vi kan ju ta upp lite plats. Undrar vad som är mest värt. Va? Det står att den är värd 0 kronor. Alltså gud, vad är det här? Den kan ju inte vara värd 0 kronor. Jag känner bara, vad är det som är fel? Alltså ja, jag är i alla fall glad att de här var i säsong just nu i spelet. Jag tror inte det är så många dagar kvar på våren. Så det var verkligen tur att jag kom på att göra det här nu. Så att vi, ja, hann fånga de här blommorna. Så, hon ska få gå hem och plantera dem där. Hon vill prata med någon också. Farväl. Alltså det behöver du inte säga farväl. Åh gud, hur mår alla barnen? Inte så bra, kan jag se. Vad gör du? Du ligger och badar. Jag tycker du får faktiskt bada din lilla syster Linnea istället. Så vi ska se. Ge bad Linnea. Jag vet inte om Robin... Nej, Robin var inte så smutsig, så han klarar sig ett tag till. Han ligger och sover, men han är ganska pigg, så jag tror att vi ska öva på hans färdigheter. Och han behöver nog... Han kan få gå på pottan. Och sen kan han få öva på... Alltså han är så himla nära att klara det här. Vi tar kommunikation, för den är längst bort. Jag ska kolla hur gammal han är. Han har 2 dagar kvar till åldrande egentligen, men jag tror att vi kanske kan åldra upp han idag. Eller om det blir på lördagen i spelet. Vi ska se. Du får ta hand om ditt lilla barn. Supereffektiv bebisskötsel. Hon har hunnit planterat i alla fall allting, vilket är bra. Och bina håller på och jobbar på alla blommorna. Då ska vi se vad alla andra barn gör. Alltså nej, håll inte på med barnet. Har du gjort dina läxor? Nej, det har du inte. Gör läxor. Jag tror jag håller på och vill att de ska jobba på sina färdigheter. Och jag har för mig att jag jobbar på genifärdigheten med dem. Precis, eller ja, inte geni. Mental heter den. Hon får sova sen. Hon hade inte gjort sin... Nej, vänta. Hon får gå på toa först. Och sen sova. Det är inte direkt bråttom att de gör sina läxor heller, märkte jag. Just eftersom att det är fredag nu, så att de har liksom en hel helg på sig att göra läxor. Alltså Alexa, vad håller du på med? Du har inte ens tagit hand om ditt barn. Hon bara går in och kollar på när han badar henne istället. Men då ska vi se. Flerval. Supereffektiv bebisskötsel. Och sen kan du få gå på toa. Och så kan du få ta ett litet mål. Hämta rester. Och ska vi se. Vi behöver inte vattna de här, verkar det som. Så det är väl helt enkelt bara att vänta. Jag vet inte hur lång tid det tar för dem att växa upp. Men det kan säkert ta typ 1 eller 2 dagar. Eller det kanske tar 1 eller 2 dagar innan de får frukt på sig. Så det kanske går snabbare. För jag har för mig att Alexa är jättebra i trädgårdsskötsel. Precis, hon är i nivå 7. Så hon kommer ju... Hon kommer nog kunna liksom... ta ett skott från dem och plantera ihop dem ganska fort.
Vi kanske skulle ha lämnat en sån där låda tom. Kommer jag på nu. Men det, ja, vi kan radera den sen. Det är ingen fara. Alltså gud, du mår typ jättedåligt. Du kan få göra klart läxan sen. Så kan du få gå på toa först. Och sova sen. Toa blev det inte klickat på sova. Och sen när han är klar med toa så ska hon få gå på toa. Och sen får de äta imorgon. Jag kanske borde låta dem äta först. Men nu får de helt enkelt vänta tills imorgon innan de får mat. Så kan det vara ibland i alla fall när man bor i det här hushållet. Så. Jag vill ju liksom bara att allting ska gå snabbt och smidigt. Okej, vad gör du? Du kan få gå på pottan. Vi ska kolla hur hon ligger till med sina egenskaper också. Hon ligger också ganska bra till. Hon behöver typ öva på kommunikation. Undrar om hon har tagit med sig. Ja, hon har den här plattan här. Gud, vilken är det som är kommunikation? Det är... Ja, precis. Den med pratbubblorna. Och sen kan hon få öva på den en stund innan hon ska sova. Men då har typ alla någonting att göra. Du kan få städa undan. Jag vet inte om städerskan kommer på helgen. Så det är väl lika bra att hon städar undan. Åh, det börjar växa upp lite grann. Men jag vet inte hur lång tid det tar innan man kan ta ett skott ifrån de här plantorna. Hur går det med bina? Vi kanske ska bli vän. De kommer säkert bita henne, för mina simmar blir typ alltid bitna av bina när de håller på med det där. Så ja, det är väl så som det är helt enkelt. Vi kan kolla på henne när hon håller på här. Jag skulle typ aldrig våga ha någon sån här grej hemma själv. Jag vet inte om det är någonting man kan ha hemma bara så där heller, men gud, så obehagligt. På mitt jobb just nu, vi har ju en sån här stor container utanför jobbet där vi kastar en massa skräp. Och i den, det är så sjukt mycket getingar. Det är bara kryllar av getingar. Ibland kommer de in på jobbet och sånt där också. Och det är lite obehagligt. Men alltså, när man kastar saker i containern, jag tror inte getingarna förstår att det är liksom jag är en fiende som kastar i saker i containern. För jag antar att de kan råka bli skadade om man kastar någonting på dem och sånt där. Men jag tror inte de fattar att jag är deras fiende som kastar saker och sånt där. Så de brukar aldrig liksom börja jaga en, utan de är bara omkring där och försöker hitta mat i containern typ. Men jag kommer ihåg typ för 2 år sedan eller något sånt där på mitt jobb. Då var det också jättemycket getingar i containern och då vågade jag knappt slänga i saker där. Men jag har lärt mig nu att de bryr sig typ inte ens om en. Utan de bara är där och letar efter mat. Jag antar att det är det de gör i alla fall där i. De har väl gjort det till sitt hem. Men ja, det börjar bli kallare nu, så snart kommer de inte vara där. Jag vet inte om getingar dör eller om de typ gör såna här, vad heter det, bikuper och gömmer sig där under vintern. Jag har ingen aning faktiskt. Jag är inte så bra på insekter. Men hon ska få sova, så tänker jag att vi kommer tillbaka i morgondagen. Så där, vi är tillbaka i morgondagen och några av våra simmar har vaknat. Så de ska få börja ta hand om sig själva. Jag ska bara låta han gå på toa innan jag klickar på att han ska göra andra saker. För annars kommer han klicka bort att han ska gå på toa. Och jag borde verkligen sätta typ en papperskorg bredvid den här toan. Men jag kanske gör det lite senare. Kanske att det blir när jag inreder klart de här badrummen där uppe. Och det känns som jag har gjort de här badrummen lite onödigt stora faktiskt. Så i min nästa renoveringsvideo kanske att jag liksom skjuter ihop dem lite så de blir lite mindre. Och så får vi en större liksom yta här uppe att göra någonting på. Alltså han kan faktiskt få göra en... servera en frukost. För vi kan aldrig få för lite mat. Och hur går det för våra plantor? Jag längtar bara tills hon kan liksom stycka upp dem så att vi kan göra en sån där drakfrukt som jag har velat gjort så himla länge i den här serien men aldrig kunnat gjort. Man kan ju också köpa såna här ovanliga frukter. Så kan man få ovanliga frukter som ger mycket pengar. Jag vet att det är någon frukt som är någon så här, jag tror den heter UFO. Och man kan typ hitta den om man åker till det här 6M. Så jag vet inte om vi kanske ska försöka åka till 6M och hitta den där plantan. Så att vi kan få jättemycket pengar av den. För alltså, har man bara såna här plantor, man behöver inte ha så jättemånga, men man kan ändå tjäna ganska mycket extra pengar på dem. Så jag tror verkligen att vi borde försöka göra någonting sånt. Så, Alexa ska också få gå upp och ta en liten frukost. Och alltså gud, nu är det så här 3 stycken här inne samtidigt. Fast han kommer såklart gå härifrån. Så det blir väl bara 2 stycken samtidigt. Och unge man, du ska få
öva på dina grejer och jag tror att vi har mental färdighet precis. Så han får gå upp och experimentera och sen ska han göra sin läxa. Du behöver också gå upp och äta lite mat. Så vi gör så här, hämta rester. Och sen behöver du ta en dusch. Och vi får väl vänta tills hon blir klar med det. Han här är så himla nära på att åldras upp. Han var jättetrött så jag var tvungen att låta han sova lite. Alltså, ser ni hur gulligt det här är? Alltså gud, jag måste ta en bild. Vi måste bara ta upp väggen först så att det ser lite bättre ut. Jag hoppas han inte vaknar precis nu när jag ska ta en bild. Alltså gud, så himla gullig. Så, men han behöver bara bli liksom på potta. Så han ska få sova lite nu bara. Och sen ska han få gå på potta typ 100 gånger så att han klarar av den. Och hon får sova tills hon vaknar, tänker jag. Men åh, de blev 3 stycken där inne samtidigt ändå. Alltså synd att hon inte satte sig här för då hade jag kunnat tagit värsta gulliga familjefotograferingen när de äter frukost. Nu blir det så här, hon sitter där helt ensam. Vi tar ett kort ändå, men det hade blivit lite gulligare ifall alla satt på samma bord. Sådär, du mår väldigt bra. Du har bara lite tråkigt. Du har inte gjort dina läxor. Så vi kan tvinga honom att göra sina läxor först. Kanske att han ska få göra det här projektet. Jag låter ju typ aldrig mina simmar göra sådana här projekt. Jag vet inte varför. Det är väl bara att jag inte har liksom tagit mig tiden till att låta dem. Jag vet inte varför helt enkelt. Men han ska få göra ett sånt nu. Börja arbeta noggrant. Kanske om han kommer in med det på måndag till skolan att han kan få ett A i betyg och då kan vi åldra upp honom. Så det skulle ju vara helt perfekt. Okej, nu har hon vaknat och hon ska få gå på toa. Jag vet inte varför hon vaknar för hon är inte helt pigg. Eller vad man säger. Men hon får väl vakna ändå så kan hon få sova sen när hon blir trött igen. Och hon kan få öva på tänkande för det är det hon ligger sämst till på. Nu har äntligen Robin vaknat så han ska få gå på pottan tills han har klarat av sin pottfärdighet. Det borde verkligen så här jobba med pottan tidigare och försöka få dem att klara av den för det är alltid den som jag typ sist är klar med men det är bara för att det är lättare med de andra sakerna. Åh, så spännande. Jag vet inte om jag ska låta han ha lite kul. Innan. Jag tänkte att han kanske skulle få kul när han håller på med det där men det verkar inte som så. Så han får kolla på TV istället. Och Alexa, du kan glömma att du får sitta och kolla på TV. Du måste tjäna pengar och du mår liksom helt utmärkt också. Så det är väldigt onödigt att du bara sitter och kollar på TV och inte gör någonting. Så du får börja med din TV. Och hon har faktiskt lagt saker i tvättkorgen fast jag har ju inte köpt någon tvättmaskin än. Men jag ska göra det. Såklart. Vi har bara ganska lite pengar nu. Och jag vill ju ha mycket pengar för när de får räkningar, jag tror att räkningarna kommer bli väldigt, väldigt dyra för det här huset är värt ganska mycket pengar. Åh, mina små plantor. Jag vill verkligen att de ska växa. Och jag vet ju att det finns en möbel man behöver för att kunna komma till 6M. Det är någon sån här forskarmöbel. Okej, så jag hittade, det finns ju en sån här maskhålsgenerator, Electroflux. Och egentligen, jag var tvungen att skriva in det här bb.showhiddenobjects för att kunna få upp den här. Och jag tror att eller ja, jag kunde inte hitta den innan i alla fall så jag antar att jag var tvungen att hitta det fusket. Och jag tror att egentligen så får man den här när man har klarat av den här vetenskapliga karriären. Men eftersom att Alexa inte får ha något jobb så kommer jag aldrig kunna klara av den karriären i det här hushållet. Så jag skrev in det här fusket och alltså jag vill verkligen köpa den. Köper jag den här så har vi bara typ 400 kvar så jag vet inte om jag kanske ska vänta lite innan vi köper den. Alltså gud, jag är liksom så. Nej, jag tror att vi köper den på en gång. Faktiskt. Jag vet att det inte är så himla smart kanske. Och jag vet inte var vi ska ställa den någonstans. Här får den plats mitt i hallen. Vi kanske kan ha den i det här badrummet så länge. Alltså gud, jag vet inte. Jag tror att de inte behöver liksom komma ut där. För hon kommer ju komma på det här 6M. Om hon använder den. Alltså gud, så spännande. Jag vet inte om hon kan åka. Jag tror faktiskt att vi måste uppgradera den här och
låst upp genom att uppnå nivå 10 i en vetenskaplig karriär. Kanske att vi inte kommer kunna använda den här ändå. Alltså, ja, man kan ju också... Nu tror jag vi förlorar pengar för att vi sålde den, men ja. Vi kommer aldrig kunna spela den liksom och komma upp i nivå 10 på den karriären. Eftersom att Alexia inte får jobba. Man kan även komma dit med den här. Man skulle, jag tror vi har väl uppgraderat allting. Men jag måste vara typ i nivå 10 på den där raketgrejen. Och vi ska se hur hon är nu. Hon är i nivå 7. Och jag tänker att hon kanske kan köpa en bok. Så kan hon läsa sig fram till nivå 10 på den där. Och sen någon gång när hon inte är gravid så kan vi åka till 6M. Alltså jag var så himla taggad nu på att åka till 6M och hämta den där plantan. När jag väl hittar den där maskhålsgeneratorn. Men vi kanske får göra det den här på det här sättet istället. Så jag tänker att vi ska köpa... Gud, vad är färdigheter där? Rymd... Vad heter det? Rymd... Någonting. Raketforskning. Och jag tror att vi kan köpa den här sista boken och så kan hon nog läsa den. Men först får hon såklart göra klart sin tavla och sen så ska hon få läsa den där boken så ska vi försöka få upp henne i nivå 10. Varför är du ledsen för? Han är ensam. Okej, okay. Det är typ alla i det här hushållet är ensamma hela tiden. Han är i alla fall i nivå 4 nu så han kan sluta med det så kan han göra sina läxor istället. Och hur går det för dig? Jag vet inte vad hon håller på med. Hon behöver bli bättre på mental så hon får fortsätta experimentera. Du vill ju att du ska gå på pottan några gånger. Alltså gud, han är så himla nära nu. Så vi kommer få ålder upp han snart. Och jag tänker att vi såklart ska göra det i detta avsnittet. Hur ligger du till? Du är jättetrött. Så du får väl gå och sova. Du har typ alla någonting att göra förutom tonåringen. Du har väldigt kul nu så du kan fortsätta på ditt skolprojekt. Arbeta noggrant såklart. Vi vill ju inte att han ska slarva. Vi vill att han ska få ett bra betyg. Han har aldrig gjort något sånt där projekt förut. Så vi får se hur det går. Helt enkelt. Och ja, vi har, jag har nog inte köpt någon ny gnagare sen sist. Den dog. Jag gör inte det i det här avsnittet heller. Men vi kanske gör det i nästa. Vi får se. Hon är klar. Vi ska se. Sälj till samlare. 800 kronor. Lincoln är klar med sina läxor så han får väl göra vad han vill egentligen. Men vi kan se åt honom att gå på toa och äta mat först. Hämta rester. Du gör den där och du kan få gå på toa också. Och sen ska hon få börja läsa i den här boken. Läs. Vi ska se om vi kan hitta. Där, raketforskning. Och, alltså jag är ju så himla taggad på att hon ska få åka till 6M någon gång. Så när hon har kommit in till nivå 3 på raketforskning kanske vi får ha något litet uppehåll där hon inte skaffar barn på någon dag. Eller där hon inte blir gravid på typ en dag. Eller hur länge det nu krävs för att vi ska hitta till 6M. Jag vet inte om det är jättesvårt. Det stod att man skulle uppgradera någon sån här maskhålsgenerator på den här. Ja, precis. Det har vi redan... Nej, vi har inte gjort det. Vi kan inte göra det än. Ja, det är flera saker vi inte har uppgraderat så vi kommer väl säkert göra det sen. Men då har vi i alla fall ett mål att se fram till. Hon är snart i nivå 8 så jag ska bara försöka få henne att läsa och läsa och läsa så mycket som det bara går så att vi kan åka till 6M. Ni får jättegärna ge mig tips och sånt där ifall ni har varit i 6M med era simmare så att det blir lite lättare för mig. Jag har faktiskt aldrig varit där. Jag tror inte ens jag har sett någon bild på hur det ser ut på 6M. Kanske för väldigt länge sedan, men jag kommer inte ihåg hur det ser ut där i sådana fall, men det ska bli jättespännande. Men jag tänker att jag ska ta och avsluta den här delen här, tror jag. Eller ska vi... Vi kanske ska låta han åldras upp först, kommer jag på. Jag fattar inte. Jag har typ ingen koll på honom, så han hade säkert kunnat åldras upp redan ifall jag bara hade lite bättre koll på honom. Men ja. Jag tror att han kanske behöver gå på pottan typ en eller två gånger till. Så tror jag att han ska vara färdig med det där sen. Han är ju inte kissnödig egentligen. Så jag vet inte hur länge han typ sitter och försöker kissa. Men ja. Nu är han i alla fall i nivå 8. Vilket är jättebra. Och Nicky, alltså gud. Nu är det riktigt, riktigt nära. Han blev nivå 3. Och vi kan äntligen åldra upp honom. Jag ska kolla om vi har någon färdig tårta här inne. Vi får väl hoppas så.
Nej, någon har tagit bitar av båda tårtorna. Men då tänker jag som så, han får ta en liten skolprojektspaus. Han har mycket tid i alla fall på sig att göra klart skolprojektet och så får han helt enkelt baka en tårta. För jag tänker det kan ju vara kul att åldra upp honom innan vi avslutar det här avsnittet bara. Vad håller du på med att titta på? Du kan ta en portion mat. Hämta rester och sen ska hon såklart få fortsätta läsa på boken. Det är det värsta jag vet med simmarna. Ofta känns det som när man är i någon hög färdighet, då vill de typ bara ställa tillbaka boken i bokhyllan hela tiden. Men jag vill ju såklart att hon ska läsa boken. Okej, hon behöver ta hand om sin lilla dotter först. Supereffektiv bebisskötsel, det är det bästa som någonsin har hänt mig i den här challengen. Hon bara, jag kan inte gå dit, är det någon barn som har gått dit? Okej, du ska... Jag sa åt dig att laga en tårta, ingenting annat. Kanske att Alexa stod i vägen när han skulle göra tårtan så att han inte kunde ta den, jag vet inte riktigt. Han verkar inte vara här någonstans i alla fall. Han är ledsen, hemsk helgdag. Men åh, stackarn. Det var väl den här kärleksdagen, typ igår eller någonting. Och jag lät inte dem utföra någon aktivitet. Man kan klicka på åldras, men det ska vi såklart inte göra förrän hon åldras av sig själv. Ja, han får väl sova tills den här tårtan är färdig, för det kan ta ett litet tag och göra klart tårtan. Hon är ledsen. Hon har också jättedåligt med umgänge. Vi ska se, du är på en... Ja, hon har snart klarat av det där. Och då... Ja, då får hon göra vad hon vill sen. Hon ska såklart göra sin läxa också. Men ja. Så, vi kan kolla när han gör tårtan. Han bara så här kollar bort och häller i lite av någonting och blandar ihop. Tänk om det var så här lätt att göra en fin tårta på riktigt. För alltså, de får ju ganska fin form och sånt där, de här tårtorna. Ibland kan de se lite mögliga ut. Men ja, den här såg inte möglig ut. Den ser ju väldigt fin ut faktiskt. Så. Lägg till födelsedagsljus. Så ska den här lilla krabaten få komma ner. Åh, kan de leka? Åh, de kan leka i de här skåpen. Jag vet inte om jag sett det någon gång. Gud vad gulligt. Han kan såklart inte göra någonting. Så vi får väl göra så här. Fler val. Hjälp att blåsa ut ljusen, Robin. Åh, lilla Robin har blivit så stor. Han kommer snart bli ett barn. Åh, nu har vi en besökare. Jag orkar dock inte öppna dörren till honom så han får helt enkelt stå där och vänta, stackarn. Stackars lilla Aron. Jag har också glömt att säga hur många barn vi har i det här avsnittet. Jag har 20 stycken barn just nu. Hon är gravid med barn nummer 21. Och alltså det är sjukt hur många delar det kommer bli i den här Let's Playen. Åh, färdig. Vi får välja någon sån här. Han får ha mental. Jag läste också igenom de här 100 Baby Challenge-reglerna för någon dag sedan. Och tydligen, egentligen så är man tvungen att typ... Vänta, nörd vill jag inte ha, jag vill ha geni. Egentligen måste man slumpa fram egenskaperna på barnen. Och jag håller med om att det skulle vara mycket roligare om jag gjorde det, men man måste ju typ hitta någon sån här generator på internet, för man kan ju inte slumpa fram sånt där i själva spelet. Och jag känner att jag orkar inte gå in på internet och hitta en generator för varje gång som jag ska slumpa fram något barn. Alltså, ni ska slumpa fram en egenskap. Jag tänker på andra saker samtidigt som jag pratar så det blir fel. Men jag kanske att jag borde liksom försöka få lite olika, men här är han i alla fall helt uppåldrad och jag tänker att vi kanske gör en makeover någon annan gång. Inte i det här avsnittet i alla fall. Jag vet inte om ens om Linnea någonsin har fått en makeover för jag tror inte jag skulle välja att ha såna här glasögon på henne när hon sover. Men ja. Men jag tänker i alla fall att vi ska avsluta det här avsnittet här. Jag undrar om man kan... Ja, hon kan ta skott nu så i nästa avsnitt kommer vi förmodligen para ihop de där buskarna så att det blir lite drakfruktar snart så att vi kan tjäna mycket pengar. Och vi ska fortsätta att öva på den här färdigheten som hon inte, helst inte vill öva på, rakettforskningen. Men jag hoppas i alla fall att ni har gillat det här avsnittet så ses vi snart igen. Hej då!